Hej, välkomna till min lektion i kriminologisk teori och brottsprevention kopplad till den kriminologiska teorin. Jag kommer i ett gäng lektioner i en lektionsserie här i lite olika delar prata om några teorier om varför människor begår brott och också försöka koppla det till mer eller mindre praktisk brottsprevention, det vill säga brottsförebyggande arbete, hur man kan koppla ihop de här sakerna. I en separat lektion så pratar jag om kriminologisk vetenskap eller vetenskap överhuvudtaget. Och där är jag inne bland annat på att man kan använda teorier för att ställa emot en viss empiri, det vill säga till exempel man samlar på sig massa statistik om. I kriminologin kan det handla om statistik om brottslighet till exempel. Och så ställer man det i relation till en teori och så ska man försöka då förklara varför människor begår brott utifrån den här teorin. Det är också så här att det bedrivs ju en hel del forskning inom kriminologin som ni förstår. Och då utgår man en hel del ifrån de här teorierna som jag kommer att prata om. Och försöker då förklara varför människor begår brott utifrån det. Om lektionen då, ja lite grann har jag sagt. Den kommer bygga på lite olika källor. Det här är ingen heltäckande bild av vad jag använder för källor. Jag kommer säkert komplettera under resans gång och tipsa om andra källor och så. Men i skrivande stund eller inspelande stund här så är det väl framför allt de här som jag använder mig av. Det är bland annat en föreläsningsserie från Högskolan i Kristianstad. Om man har mitt presentationsmaterial så kan man trycka där på länken så kommer man till den lektionsserien eller föreläsningsserien. Där har jag tagit en hel del inspiration ifrån den. Också en rapport ifrån Brottsförebyggande rådet som också ligger länkad där. Sen är det Jerzy Sarnecki, en mycket känd kriminolog, professor i kriminologi som har skrivit lite olika böcker på temat, bland annat en som heter Introduktion till kriminologi som jag också kommer att ta inspiration ifrån. Och sen är det en kursbok för gymnasieskolan i kriminologi som heter just Kriminologi. Och den tar jag också en hel del inspiration ifrån och den använder jag också med mina elever i vissa avsnitt i kriminologikursen. Jag ska alldeles strax då börja prata teorier och då kommer vi börja med någonting som kallas tidiga teorier. Men jag återkommer snart.